Hej! Idag har vi fått in en fråga från Simon som undrar hur regnbågar bildas. Så för att se en regnbåge så behöver vi ju solljus. Och vad är solljus för någonting? Jo, solljus är det vi kallar för vitt ljus. Och vitt ljus, som du kanske vet, innehåller alla färger. Och de här färgerna färdas faktiskt inte riktigt med samma hastighet. Men i luften så märker vi inte skillnaden, för den är så pass liten. Men om det här ljuset färdas i ett annat material som till exempel glas eller vatten så kommer den här skillnaden att bli mer märkbar. Och ju längre sträckan den färdas är, desto större kommer den här skillnaden att bli. Ni kanske har sett ett prisma som i den här bilden. Här lyser man in med vitt ljus på det här glaset och ut får vi alla olika färgerna. Det lila ljuset som färdas snabbast kommer att brytas mest i glaset. Och det röda ljuset som färdas långsammast kommer att brytas minst. I fallet för vår regnbåge så behöver vi inte prismor, men istället vattendroppar. Så vad behöver vi för att få en regnbåge? Jo, vi behöver en sol och den ska vara bakom dig. Och sen behöver vi vattendroppar, alltså regn. Och de ska vara framför dig. Och så behöver vi en vinkel på ungefär 42 grader mellan den linje som bildas av dina ögon och regnbågen, alltså de här vattendropparna. Det vita ljuset från solen kommer att komma in i den här vattendroppen och delas upp i de olika färgerna. Sen reflekteras färgerna i bakre delen av droppen ut genom droppen igen. Delas upp ännu lite mer. I slutändan får vi att det lila ljuset bryts mest och det röda minst, precis som i prismat. Och som ni ser här så hamnar det lila ljuset högst upp, men i en regnbåge så är det lila ljuset längst ner. Och det här händer för att den här vattendroppen som kommer bidra med det lila ljuset måste vara mycket längre ner. För tänk att när vi ser en regnbåge, då är det ju jättemånga olika droppar och alla bidrar med varsin färg. Men varför är det då en regnbåge? Jo, för att det här är symmetriskt. Alltså att den här vinkeln på 42 grader är ju både mellan dina ögon och dropparna här uppe, men också mellan dina ögon och dropparna ut på sidan. Och egentligen skulle den kunna vara mellan dina ögon och under dig. Men där har vi ju inga vattendroppar vanligtvis, för där är ju marken i vägen. Men om du istället befinner dig i ett flygplan och du har luft under dig, då kan du ha tur och se hela regnbågscirkeln. Och du kanske har hört talas om dubbla regnbågar, eller du kanske har haft turen att se en. Det som händer när du har en dubbel regnbåge är att du både har den här reflektionen en gång i droppen, men i andra droppar kommer det att ske en reflektion två gånger så att det når dina ögon. Och därför ser du en dubbel regnbåge. Och den här andra regnbågen, den är ofta mycket, mycket svagare. Och det är för att vid varje reflektion i vattendroppen så läcker lite ljus ut på baksidan. Du kanske också har märkt att den andra regnbågen har omvända färgordningen. Och det är för att när det här ljuset reflekteras en andra gång så ändras ordningen. Du kanske har tänkt på att jag pratar här om lila ljus i en regnbåge. Och man brukar säga att regnbågen är blått till rött ljus. Och det är för att våra ögon är väldigt dåliga på att se lila ljus. Så du behöver ha väldigt mycket solsken för att du ska kunna se det lila ljuset. Så nu förstår ni säkert att det inte går att hitta någon skatt i slutet av regnbågen, tyvärr. För vi ser alla vår helt egna regnbåge bildas omkring oss. Vi ses igen imorgon. Hej då!